Energy. Hit music only. Välkommen hit, Sabina Dumba! Hej! Yes! God morgon! God morgon, verkligen. Hur smakar smoothien? Väldigt, väldigt bra. Hur många Dumba? 5 av Dumba är jättebra. Med 3. 3 Dumba. Och vad är det för smak? Jag tror det var någon form av banan och bär. Banan och bär. Artificiellt. Banan är också ett bär. Sabina, du har ju det gemensamt med Titti här, att ni båda gillar Martin i Idol. Men gud, jag älskar Martin. Vad är det som är så bra med honom? Han är så på riktigt. Mm. Och vi bara... Äkta. Ja. Ja. Jag tror, hade jag sett honom på gatan så hade jag bara... Hej Martin, är läget? Är det bra eller? Det är inte så. Men jag gillar det att han... För att man, folk som tittar på Idol har väl någon form av bild om hur en person som vinner ska vara, till exempel. Du ska kunna dansa och sjunga samtidigt, du ska kunna göra allt möjligt. Jag gillar att han har sitt sound, han gör sin grej och han håller på det. Han är inte stöpt i formen. Precis, och det respekterar jag jättemycket. Ja. Att han bara vågar köra sitt race hela vägen. Just det. Coolt. Du Sabina, vilket år du har haft. Riktigt bra. Jag var Härligt. Njuter du? Kommer du liksom, hinner du med att göra det eller jobbar du bara som en dåre? Ibland njuter jag. Mm. Men är det så här så att du lutar dig tillbaka för att nypa dig eller när du hör dig själv på radion eller? Men jag liksom så här fattar vad liksom, okay, shit, vad är det som har hänt? Det gör jag när jag typ har fått någon form av emotional breakdown kanske. Mm. Ja. Då tar man bara såhär, okej, nu har jag kört alldeles för hårt och nu så pallar inte min kropp och nu känner jag mig ledsen och nu så är jag glad, och då bara, okej, varför? Och så kommer man på, okej, det är för det och så är det för det och det, och shit, det hände då. Kommer jag på allting. Men jag är väldigt nyfiken på, vad är dealen med dig och Katy Perry? Jag vet att du har berättat det här förut, men för mig var det här lite nytt. Katy vet vem Sabina Dumba är, eller hur? Alltså, jag vet inte. Jo, annars hade hon ju aldrig kört din version i Saturday Night Live. Jag tror inte att det var, alltså så här, många tror att det typ att det är en sampling. Mm. Så det är nog inte många som tänker så här, men det är den tjejen som sjunger här, utan det är bara så här, han har samplat någonting och lagt dit det liksom. Och därför tror inte jag att man tänker att det är så här, men vem är det, utan tänker att det är säkert en sampling från år tillbaka. Mm. Och så är det ingen mer med det. Så men jag tror Katy inte att hon har Perry koll. Är med i Saturday Night Live, så kör hon den här låten. Mm. Med, och då är det ju du som hörs på den versionen. Mm. Ja. Men du menar att ingen har presenterat. Det är Sabina Dumba från Sweden. Men jag tror inte att hon vet vem jag är. Utan jag tror att det är så här, det tror jag. Vi bestämmer det. Finns bara ett sätt att ta reda på det. Mm. Ring och fråga. Nej, när hon är i Sverige nästa gång. Då kollar vi. Kan du fråga? Jag tar med dig och bara skickar in dig. Du bara vet vem det här är. Titta Katy, det är Sabina. Of course, säger hon då. Mm. Kan vi inte köra mitt test nu som jag förberett? Jag tror vi gör det. Okay. Sabinas, din nya låt heter Not Too Young. Mm. Inte, eller du vill säga att du är tillräckligt gammal helt enkelt. Jag är inte för ung. Du har åldern inne. Ja, du har åldern inne. Därför kommer jag med mitt stora ålderstest här. Okej, dags för vad då? Det stora ålderstestet. Wow. Ja, häng med här nu. Hur gammal måste man vara i USA för att kunna dricka alkohol? 21. Bra. Pensionärsrabatt på buss och tunnelbana, hur gammal ska man vara då? 65. Det är bra, rätt igen. Ja. Hur gammal får du som mest vara för att få fullt studiebidrag från CSN? Den här tar du inte. Hur länge man får plugga med studielån alltså? Fullt studielån. 47 år. Aha, va? På riktigt? Mm. Är inte Sverige fantastiskt? Vilken dröm. Titta, det är snart kört för dig. Ja, men jag siktar på att bli kirurg. Så när du är 80 är du klar ungefär? Jajamän, då får jag praktisera, det har hänt. När får du tidigast sätta ditt barn på förskola i Ystad kommun? Tappade lite, ja. Gissa. Ja, 8 månader. Nej, 9 månader. Du får fel där. Gud, bra. Här sista, när får du tidigast sitta i kassan på ICA eller Konsum i Sverige? Va? Har de åldersgräns för det? Ja, men tänk om du kunde hantera pengar. Du har rätt! 16 år är rätt! Men du var ju jättebra på det här, Sabina. 3 av 5! Ja, det är en applåd. Du vinner en årsförbrukning av ingenting. Det är vad vi har här. Energy. Hits music only. Glöm inte att ni kan prenumerera på våran YouTube-kanal. Får ni ett mail varje gång det kommer något nytt och kul. Och om vi får 100 000 likes på ett klipp, då kommer alla som har likat få önska en låt. Det har Roger lovat. Så tryck på like där, så löser vi det där. Jag ska kolla med Roger. Men
vi kör på det. Alla får önska en låt.